Den eviga frågan, kvotering, eller ej? Alltså jag är i princip inte rädd för kvotering. Jag tror inte att kvotering betyder att kompetens försvinner eller att vi får att det blir kvalitetsförsämringar. Däremot är jag rädd för debatten runt kvotering, för det är så lätt att man fastnar där. Om man ska få till en jämställd filmbransch så är det så många saker som måste fungera. En sak är ju naturligtvis hur många filmer som får stöd från Filminstitutet. Men den ännu större saken är hur många filmer eller hur många personer från skolorna som kommer fram till att ens skicka in ansökan. Och det finns ju lika många killar som tjejer på skolorna och de är lika bra. Men som vanligt så försvinner tjejerna någonstans därefter. Och då undrar alla, vad tog alla tjejer vägen? Men det är klart att de finns ju där, det vet vi ju. De blir producenter. Ja, de blir producenter och det är också några typiska tjejer ska alltid vara mammorna. Den har jag hört förr och det finns ju väldigt många konstnärer, även i tjejer, och många berättelser där. Ja. Så att hela branschen måste jobba med det här. Och kvotering är ett väldigt bra hot, har vi ju märkt. Och det förhoppningsvis får det stanna kvar vid ett hot. Sker inte det någon slags inofficiell kvotering nu? Hur menar du? Ja, på att man har, konsulenterna, förlåt, ibland försvinner några ord i skallen. Att man har, de är så att säga uppmanat hela tiden tänka i de termerna, även fast de inte ska kvotera, om man säger så. Jo, men det står ju i filmavtalet att man ska sträva efter 40-60, så det är ju ett indirekt, en indirekt uppmaning. Ja. Och jag vet att när konsulenterna som en gång i veckan träffas och en gång i veckan pratar om den här frågan, försökte tolka ordet bör vara 40-60. Är det ett svagare eller starkare ord än skall? Och då la de själv in en starkare benämning, nämligen att det finns också då en rent, det är inte bara så att man ska kunna klippa av, utan man måste verkligen verka för att också ta ett moraliskt eget ansvar. Så att det tas ju på största allvar, och då kan man säga att det är antingen en indirekt kvotering eller att det faktiskt är ett aktivt förändringsarbete. Mm. Och det förändringsarbetet tror jag händer överallt. Men förändring kommer inte av sig själv. Det kräver otroligt mycket kunskap och målsättning, strategi och budget. Mm. Jag ser att tiden går snabbt där. För nu är det ju så att producenter, eller vi har ju drygt 50% nästan, eller i alla fall runt 50% kvinnliga producenter upptar ungefär 50% av marknaden. Mm. Någonstans där. Manus är ju inte lika gott, det kanske ligger runt 30 någonstans. Varför är det så många kvinnor som blir producenter men inte regissörer eller manusförfattare, tror du? Ja, det är faktiskt svårt för mig att säga. Producent, alltså så här är det i varje fall i andra världar. Att just det jag säger, producenten är den som tar hand om och fixar och har koll och sköter om. Och det är många som kan se tjejer som duktiga i det. Men den prestigefylldare rollen att vara regissör, där har man ju klassiskt sett då velat. Som andra kreatörsroller så har ju det varit då manligt märkt. Mm. Och det är mycket möjligt att det är samma sak här. Men nu har vi satt och gick igenom siffror idag faktiskt på hur det ser ut. Och det är förvånansvärt positiva siffror. Nu är de inte helt liksom färdiganalyserade. Men så fort de är det så ska vi gå ut med dem naturligtvis. Okay. Så att det sker förbättringar. Hur kommer de här procentsiffrorna se ut då, tror du, efter när du varit boss i 3-4 år? Jag hoppas att det är 50-50. Alltså det här 40-60 tycker jag är skitfånigt. Mm. För då är det som att man säger att ja, det är en slags kvotering, men vi måste tänka 40-60. Det ska naturligtvis vara lika. Sen ett år kan det vara bara det ena, men över tid ska det vara 50 lika. All right. Så efter 3 år med mig, 45-55 då. 45-55. Jag skriver upp det. Nej.